This one? Yeah. No, I mean oh, the Nickel Harpa. The wife of my pastor at church played it, and I liked the sound. Uh-huh. So I said, "Can I learn how to play this?" She said, "Yeah, it will be very easy for you." Pastorn i församlingen, hans fru spelar nyckelharpa och då hörde hon det och undrade om hon också kunde lära sig att spela. So, who taught you? Becky Reese. Aha. She was a student of yours? Ja. Det är en väldigt duktig lärare och spelkvinna i Minneapolis. Becky Weiss. Hon har lärt Christy att spela. Jag blandar ihop namn för det har varit mycket namn och kommer att bli kommande vecka. So, will you play a Biscala tune? Yeah. Fine, then you get a badge and diploma. Yeah. What do you start with? 25. Nummer 25, alla vet vilken det är. Go ahead please. How many years have you been playing? Två. Två år. Du talar lite svenska också? Ja, lite. Lite svenska? Lite svenska. Den här kursen vi har i veckan, på grund av det internationella inslaget så blir det engelska för hela slanten. Och de två japanska kvinnorna, de förstår ingenting om man inte pratar japanska, men de säger det går lika bra ändå. Vad heter det på japanska? Jag har sån där översättning i telefonen. Vi tar det sen. Vi tar det. Ja. Låt henne spela. One more two? 32. Something simple. Och har spelat i två år. De pratar om att man måste vara liten för att lära sig spela så där. Det är inte sant. Man kan börja när man är i mogna år. You can start as an adult and still learn to play. Yeah. You're a good example of that. Can I play Big Nun in D? Yeah, absolutely. Mm-hmm. Can I play Big Nun in D? Ja, vi spelar Big Nun i kyrkan i F av någon anledning. Den är upptecknad. It's recorded in D. So Biscala played it in D. Okay. You're absolutely right. Big Nun. Thank you.
Thank you.